datamängden vi använder kan vara väldigt stort och vi kanske inte ser helheten så väl. Vi kan dock markera och gå till villkorsstyrd formatering. Och där kan vi ha en automatisk cellmarkering, till exempel på celler som är mindre än 30. Vi kan ha datastaplar som kanske inte alla gånger är så tydliga, men här ser vi regelbundenheter betydligt bättre än om vi inte har staplarna. Vi kan använda oss av färgskalor. Och här märker vi tydligt att en sortering skulle hjälpa väldigt mycket. Så vi kan ta ett område och längst till höger hittar vi sortera och filtrera. Och sortera så här. Och vi kan ta färgskalor igen och få en riktigt bra bild på vad de här värden säger. Det finns också ikonuppsättningar. Och vill vi radera alla dessa formateringsregler så hittas det här, antingen i markerade celler eller i hela bladet.